Ja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din var.